Hej, Peter Eriksson, kommunstyrelsens ordförande i Trollhättan. Äntligen är sommaren här och den var efterlängtad skulle jag vilja säga. Det händer väldigt mycket spännande saker i Trollhättan. Vi fortsätter till exempel utveckla Vårviks gård. Vi vidareutvecklar stadsparken. Vi har ett stadståg som man kan prova att åka runt om i stan. Men vi har också sommarpuls med aktiviteter varje vecka. Fallens dagar och inte minst Action Week som kommer sen framöver. Men framförallt så gäller nu att passa på att vila upp sig, ladda batterierna för hösten som kommer. Så jag vill bara passa på att önska dig en riktigt, riktigt skön och fin sommar.